Jag skrider in. Jo, tack. Hallå. Hej, hej. Läget? Kanon. Härligt. Och vilket väder vi har fått. Verkligen. Oh, vad varmt det är. Där är jag borta av ett brev. Just det. Just det. Stoppa David från att göra mål. Du får inte flytta bollen, målet eller straffpunkten. Du måste vara minst 10 meter från bollen när David försöker göra mål. Den som hindrar David från att göra mål under längst tid vinner. David kommer att skjuta sin första straff om 5 minuter. Och din tid börjar nu. Så där, ja. Jag kommer skjuta om och om igen. Ja, men då måste jag måste hämta lite grejer. Det går bra. Du är bra på att skjuta. Inte särskilt. Nej. Jag räknade med det. Jag får stå i målet och ta emot den. Jajamän! Du kan inte göra mål på mig. Haha, ska jag göra mål nu? Jag tänkte att jag skulle bygga för målet och inte tänka utanför boxen. Jag är helt orädd för dig. Jäkert! Ja, pass på. Ja! Megafon blev det. Tid! En minut kvar. En minut? Då ska man inte krångla till det. Okej, om den tänker här nere. Tid! 30 sekunder. Ingen stress alls. 3, 2, 1, 0. Yes! Hur många gånger får du skjuta? Tills jag är i mål. Då kan vi hålla på. Jag ska mål. Åh, släden. Da! Om ser du det var? Jag sa ju att det var på höger sida. Ja! Det är slut. Du kan ju knappast vara stolt över den här prestationen. Ja, kom igen, David! Nej, fuck också. Yes! Nej! Han är för kaxig! Han är för kaxig! Nej! Du fan, hur kunde jag inte ta den där? 2 minuter kvar. Jag kommer välja här, Janne, att inte spela så mycket på mina styrkor utan snarare på dina svagheter. Jag förstår inte vad du pratar. Jag har inga svagheter här. Nej, nej, nej. Alltså, här kan du inte göra mål nu. 3, ja, jag 2, 1, 0. Ja, men vad fan! Helt otroligt. Bra gjort. Vad säger du? Det är rätt in i truppen, va? Ja, nej. Nej.